Ja, välkomna till Region Sörmlands presstäff den 10 juni. Jag visar den här bilden som vanligt om incidensen 14 dagars i Europa. Tyvärr så har ju det här smignet-trasslet gjort att vi inte har data för hela Sverige, men jag ska visa lite grann om Sverige och Sörmland såklart senare. Men ni ser att delar utav Europa har ganska stor smittspridning fortfarande. Jag ska berätta lite mer om Storbritanniens smittspridning också. Tar vi då smittläget i Sörmland och Sverige. I Sverige vecka 22 så är det alltså en fortsatt minskning av antalet testade. Och det beror helt enkelt på att det är färre som är sjuka och behöver test. Tyvärr så vet vi inte hur stor andel på grund av smittrasslet. I Sörmland så har det skett en 19%, i nästan 20% i minskning. Så det var drygt 5600 som testade sig. Och bara 3% positiva, vilket är jättebra. 14 dagars incidensen har de lyckats räkna ut i Sverige och den är alltså lite högre än i Sörmland. 165 mot 85 i Sörmland. Och 7 dagars incidensen ligger på 55. Det är fortfarande en bit kvar tills ifall ni kommer ihåg det här med under 30 som jag vill ha. Sen kommer jag tyvärr att behöva säga lite mer om den där med incidensen och vad det innebär för oss. Sen har antalet fall minskat i Sverige och sannolikt i alla åldrar. I Sörmland har det varit 44% i minskning och minskning i alla åldrar med en liten reservation som jag ska visa på nästa bild. Eller förlåt, nästa. Men ni ser, det var bara 166 fall mot 299 och den här gången var det lite fler kvinnor än män. Det är lite ovanligt, men så var det denna gången. Incidensen, som sagt, den går rakt neråt. Vi får hoppas på att den närmar sig noll. Jag sa ju att den hade minskat i alla åldersgrupper, men man ser faktiskt att från 60 år uppåt så har det varit lite fler smittade. Det här beror ju till stor del på att en del faktiskt inte har vaccinerat sig och det kan också bero på lite vaccingenombrott, eller även om de än så länge är få och förhoppningsvis kommer att fortsätta att vara det. Sen så ser man en liten skillnad. Här till exempel i Nyköpings kommun så är det en tydligare ökning bland de äldre. Den är bland annat den som slår igenom i samhällssiffrorna för Sörmland. Sen kan vi titta på vaccintäckningen för den är väldigt viktig för oss. Och dos två blir allt viktigare, ska jag berätta lite mer om. Och där ser ni att Norge ligger sämst till än så länge. Jag tror de här data är lite felaktiga för Norge, att de har hunnit lite längre. Sverige närmar sig 50% och Sörmland har passerat 50%. Danmark och Finland och framförallt Island har hunnit mycket längre som ni ser. Om vi tar då Storbritannien så har ni kanske hört om den här Delta-varianten, den som upptäcktes i Indien. Och där ser man en ökning av antalet fall trots hög vaccintäckning. Så man har alltså vaccinerat 77% drygt utav sin befolkning med dos 1 och dos 2 har 54% fått. Ändå så ser man alltså en 66% ökning av antalet fall från en vecka fram tills de senaste 7 dagarna. De har en lägre incidens än vad vi har i Sörmland, men de ser ändå en ökning. Och det här stämmer till eftertanke, alltså vi kan inte slå oss till ro. Så faran är alltså inte över, det blir nej på den frågan. Det är alltså den här B1617.2 som nu kallas Delta och inte indisk variant som ger problem. Det behövs faktiskt 2 doser för att få bra skydd. En dos i till exempel Pfizer bara drygt 50% skydd. Så vi måste ha 2 doser ifall vi får en spridning utav det här vaccinet. Då får man nästan 90% skydd. Man har sett spridning på sjukhus i Finland. Man har kunnat stoppa den smittspridningen med vårdhygieniska åtgärder och karantän och liknande. Vi har sett en spridning i Blekinge där man fått stänga en förskola. Och sen ska jag berätta lite grann om Värmland. Där har man sett en dubblering utav antalet smittade från en vecka till en annan. Det är barn och ungdomar, framförallt i 8:e och 9:e klassen i några skolor och deras föräldrar i 40- och 50-årsåldern, även 60-årsåldern.
Och det här är en väldigt snabb ökning. En skola har ju så är den 150 smittade, så det går oerhört snabbt. Om man misstänker att det här är den här deltavarianten, för i alla fall 25 stycken har de kunnat identifiera, är den varianten i de här tre kommunerna, Karlstad, Hammarö och Kil. Men där kan finnas i fler kommuner, det kan finnas i Sörmland, för att vi sekvenserar ju inte så många än så länge. Och datan vid sekvenseringen är 2 veckor gamla. Så nu kommer Folkhälsomyndigheten ganska snart och börja köra undersökningar på varje prov igen, vilket vi behöver. Om man åker till Värmland så har de nya rekommendationer. Man ska undvika seriespel där man blandar folk från olika delar av kommuner. Om man åker till läger i Kalmar så ska man hålla sig för sig själv och inte blanda sig med andra personer. För det kan alltså finnas en samhällssmitta i hela Värmland och kanske på andra ställen också. Så de här rekommendationerna som vi har, de är nu än mer viktiga att följa. Så det är alltså mycket viktigt att följa rekommendationerna. Hålla sig till hushållet eller enstaka bekant, hålla avstånd, umgås utomhus. Och liksom på läger hålla sig till varandra i den grupp man är. Och hemma vid minsta sjukdomstecken testa sig. Och så vill jag också säga att vi har tagit bort rekommendationen om att använda munskydd. Men man får det om man vill och vill ha extra skydd när man är nära andra människor utanför hushållet. Det är inte förbjudet. Och vad medför nu introduktionen av deltavarianten i Sverige? Så vi måste vara väldigt försiktiga och följa allmänna rekommendationer. Om spridningen sker till fler regioner och blir större så kan de här öppningsdelarna senare läggas. Det har ingen annan sagt, det är bara min egen bedömning. Folkhälsomyndigheten och regeringen har inte sagt någonting om detta. Men jag kan i värsta fall se ett sådant scenario om vi får en stor smittspridning i Sverige. Sen kan ju naturligtvis regionala restriktioner, det som Värmland har infört, inkomma. Och vi behöver 2 vaccindoser för att ha bra skydd. Så ni som funderar på att skjuta på andra dosen för att ni ska åka på semester, är jag väldigt tacksam om ni tänker om, ta den andra dosen när ni erbjuds den. Sen är det här med utlandsresor, vill bara säga då att vi har ju, man behöver inte testa sig om man kommer från de här nordiska länderna. Men jag vill ändå mana till att man är väldigt försiktig med tanke på att den här indiska varianten eller delta-varianten ju kan finnas utan att den är upptäckt i många ställen, på många ställen. Men om man kommer från länder utanför Norden, då ska man ha ett sånt där PCR-test för att få resa in, även om man är svensk. Framförallt om man varit utanför EU då. Så läs på Folkhälsomyndighetens webbsida, titta på UDs app om du reser utomlands. Men var för allt i världen, var försiktig, följ samma rekommendationer utomlands som i Sverige. Det finns ju enstaka undantag som Australien och några andra länder, Nya Zeeland, om vi nu får åka dit där smittan är väldigt liten. Det var min sista bild, så då ska Magnus berätta mer om läget i vården och vaccination. Tack Stignar. Tittar vi på läget i vården då så följer ju det ganska väl utvecklingen med smittspridning. Det vill säga att kurvorna går väldigt brant neråt. Idag nu på morgonen så har vi 15 patienter som vårdas inne på våra sjukhus för covid-19, varav 5 behöver intensivvård. Så att där följer ju den allmänna trenden också, vilket är väldigt positivt. Vi har senaste 7 dygnen fått in i genomsnitt ungefär 1 patient per dygn på våra sjukhus. Och det är ingen som har avlidit på våra sjukhus med covid-19 senaste dygnet. Vaccination är ju fortsatt viktig och vi har nu gett nästan 213 000 doser av vaccin till alla åldrar. Och tittar vi då på vaccinationstäckning per grupp som vi brukar göra, så börjar vi nu närma oss 60% som har fått i alla fall dos 1 och ungefär en tredjedel som har fått dos 2 i hela befolkningen då, som är 18 år och äldre. Tittar vi per åldersintervall då, så håller vi just nu på att vaccinera personer som är 40 år och äldre. Och
där har vi nu nått ungefär att en tredjedel i gruppen 40-49 år har fått dos 1 och ungefär en tiondel har också fått dos 2. Och sen som vanligt så är ju vaccinationstalen och andelen betydligt högre i de äldre åldersgrupperna som vi har prioriterat. Det som är aktuellt den här veckan som jag nämnde då är ju personer 40 år och äldre, födda 1981 eller tidigare. Men sen på fredag imorgon alltså 11 juni så släpper vi på också bokning då för personer som är 35 år och äldre, alltså födda 1986 eller tidigare. Och som det ser ut nu då så kommer leveransplanerna att hålla med vaccin. Så tittar vi då på hur det ser ut framöver när vi släpper på ytterligare grupper så är ju då planen att efter fredag då när vi släpper på nästa grupp under nästa vecka då tisdag den 15/6 och fredag 18/6 släppa på två ytterligare grupper. Personer som är 30 år och äldre och de som är 25 år och äldre. För att sen slutligen då under midsommarveckan tisdag den 22 juni släppa på för ytterligare då sista gruppen, alltså de som har fyllt 18 år eller är äldre, där då kommer finnas möjlighet att boka tid för vaccination. Vi har ju haft ganska många perioder där vi har fått mindre vaccin än vi förväntar oss. Nu kommer vi få lite mer vaccin än vi förväntat oss. Det är på några tusen doser till under vecka 25 och 26. Så vi håller på att planera extra vaccinationstillfällen då med de doserna så att vi som tidigare använder allt vaccin vi har fått in. När det gäller vaccination på olika orter så har vi kommunicerat i veckan att vi har tecknat ett avtal med företaget iDoc för att ta över vaccinationen i Eskilstuna här under sommaren. Och det kommer då ske på samma plats som vi har vaccinerat, det vill säga på Parken Zoo och i deras lokaler. Och iDoc kommer börja jobba med det här från och med vecka 25 som det ser ut just nu. Men de kommer också släppa tider tidigare. Så i samband med att vi släpper på ytterligare åldersgrupper nu imorgon och under nästa vecka så kommer det också finnas möjlighet att boka tider till iDoc för vaccination då från och med vecka 25 och framåt. Vi jobbar också på en lösning för Flen för en stabilitet där under sommaren och där behöver jag få återkomma om exakt hur den lösningen kommer att se ut. För den är inte helt klar än så länge här nu vid lunchtid idag.